Alright. Åh, shit. Shit, fucks all shit. Helvete, spade saker. What do you mean? Och på en gång med eller. Free convoy? Yeah, man. Oh! Levi, bara bananer. No, come on. Banana! TV bananas. Shrek'd. There's a pair there. She, come on, man. Don't be that guy. Don't be that guy who doesn't press on this bulb. Nej, jag är redan för just. Jag sa det på början. Hur vi bara få i det för? Ja. Det borde kanske få. Det var awesome. Nej. Det är så intressant där. Okej. Är du klar? Är du klar lite? Nej. Whoa, man, you're crazy. You can really jump, man. Whoa. Hoppa efter. Up! No mind. I believed in you. I didn't have Símun. Taktisk. Ja, det är en taktisk inlägg av det. Jag kallar det banan för Spiral of Madness. Nice. Jag lyser den som gamla cykeln i en käppsör för Thomas? Aj! Thomas missar sån här bana i 11. Shit. No. Man går runt, tycker jag. I'm the framar gjorde kämpestöd i också. Yeah. Fucked up. Fuck! Oh my What? god, Thomas. Spicer han. Jag är jet, likadant jag för mamma. En jetta? Jet? Nästan en jet, ja. Wow! Jet. De har dragit kören, Levi. Kan inte get upp där? I don't know, man. Donkey! Jag är fler där. Yeah, there. Hop. With the dogs. Hop. Jag fuck just du. Yeah. Andre, hop! Ah, screw it. Suicide only option. Oh, shit! Jag tror inte att det är shit. Som. Släv ju lite. One of yours for one of mine. Ja, nigga. Ursäkta där. Bam! Ah, här är. Säger där för investeringar i framtiden eller säger där investeringar i Jag säger framtiden. att tog inte F, men det är något annat F. Att äldre ner för att bränna allt. It's time to spin out of control. För 80-talet som är där på Iron. Yeah. Sorry, man. He's my spot down, nigga. Yeah. Please take a horror on Sanchez. Det är For copyright shit. Take du på? Yeah. Ja. copyright, Levi. No! Stop! Jesus, koncentrera dig mot mig. Yeah! Come on, man. Stop. Stop it. Yeah. Koncentrera dig mot mig. Ja. Det syns inte sanningen för slags copyright, så. Säkert akkurat långt där. Vad händer det så? Vi ses till liv nu. Så tycker Shrek'd från. Ah, fuck.
Retaliatory. Jag tror förfärligt. Yeah, man. Vi är en lossar och efter på nu. Bitches. Nej! Single that man out. Åh, devil. Damn! Damn. Snipa där, Levi. Snipa där. Inte. Oh, man. Du son of a punkhead. Ja, nu kommer det vapen. Hopp. Get fucked out! Dude! Du kan inte predikta shit. Spiral into madness in there. Jag skiljer på tickon, jag alltid tickar skilt. Appropriate now. Jag skulle kamikaze, annars skulle jag göra det. Jag gör kamikaze bara till det showan. Det är som... Vad? What's your problem, Levi, huh? Huh? Black. No. Ja, det gör jag! No! Fatality. Vi dräper showan. Tung spel, okej? Shit, smitt jäkla så. Thomas Dejer, okej. Han var in efter. han är Nej, Worm 2. Worm 2. Come on. Okej. Man mind you as Nash. Investering i framtiden. Kommer det vara? Jag kan fly! Bäste fan, jag kan fly. Stefan, jag kan inte fly! Så vänta och se här. Plötsligt Dave att danskan fri. Det var de skulle. Oh my god, att jag bara det var de skulle med det. Ja, fuck rocket. What the fuck, Fríði? Bomb jump med den väg. Wow. Sir, yes, Well. sir. Wow. Levi, kan Shirley's background i att banan där? Hospitaler. Det är ju unga mening. Vi det var fri. Ja. Macka var. Spæla shit, men ger sig mening. Jag kan det. Ger sig mening. Framtiden ganska. Macka tagga över. Ja. Ganska mackar långa krutcher som bara för lustigt att vi vidare. Oj. Du tänkte det längt ut. Fuck, är det helt... Fuck! Levi? Reinforcements, sir. Quick march. Why? Yes, sir. Jo, yeah. Ich bin också nu, det är fresh. Han ger hästen och lön, ja. Action är så sjukliga cool. Jag har inte brukat dem. Ja. Skillnad, nej. Droppa den, god! Love you. Det var bara komma och göra det. Största alltså bara droppa det. Love you. Du ser det där gott, Thomas. Det är verkligen vi då, Tummas. Domaren. Thomas. Thomas, more like Thomas. Retaliatory action. Down. Shit. Yes, sir. Símun. Hey man! Medicina för evigt att orla skrek och sina kolören och allt rack vad det där. Sät säger inte mer. Ja, han fitter, vi kan inte kalla han. Fucking javer on det här.
Förstör någon. Samma hoppa ut. Draft till showen. Saw my life flash before my eyes. Gå inte miniseger. Jag alltså ska bitches like that. You're awesome though. Break me! Oh yes, no! Jag kommer alltid bara repara det. Spiral of madness. Ja. What can I accomplish, man? Skills, man. Skills. Skittles, man. Skittles. Bad shot, soldier. Jag är bara glad för att jag rackade med till... nej. Fucker riding pussy. Allt jag var så ringt i sidan. Bäst i hål, det är alltid ring. Du chans att dräpa Fria! Kom nu, Jenny Turner, kom nu! Hero Squad! Kan så flytta Jenny nu? Vad sitter jag? Oh my god! Du fucking done! Jesus, checka vattnet man. Han var faktiskt en armor. Damn. Okej, jag får joke sjukt där. Jag saggar så såhär. Jesus man. Oj, no! Jesus! Yeah. Pay attention, soldier. Alla ryckar! Oh! Alla ryckar! Vad kan man göra? Vad gör han? Släpp Levi 1,6. Nej, inte han med vinner. Han är inte dig vinner. Du Jag är häver nog säker på att du klarar rätt det där oavsett Thomas. Alltså, du tar som Tummas. Ja? Klarar rätt det där. Ja, alltså utan att det tänkte jag. Vad ett fan, Lord, jag mega chill. Kan man showda då? Utan att locka av näka? I don't know. Jag får göra med super skill. Super Saiyan? Fucking hell. Gör det samma vid han. Bara... Ja. För bättre. Ja, nu kom det här till att du ska flytta längre. What? Okej. Jag ska här med mig. Jag ska förklara det. Fuck. Det är seriöst, annars har man kunnat göra det. Och att säga att Vattnet och shit det där. det är bra. Gå inte säga det man! Jag är väldigt glad för att jag tog Kan det. inte vara så. Ja. Skruva jag upp. Det är nog rå. Det är rau! Vi tog för en joke nå, tänker jag. Är du böseman? Är det pose? Är du bös? Men jag ska inte där! Det är chaff. Ja. Nej, skit han, det blir tvär. Skit just det där! Ren, hoppa. Ja. Hoppa första hopp! No! No! Dammit Levi! I'm alive. Ja, Levi. Vad gör du? Tjo, Yes. är. Oh Skills där. Bara fuck over. Skills. Jag bara fuck Mega skills. good skills. Oj. Ja, okej. Skit, han är ninja. Thomas är vant i alla fall. Ninja podcast. I Sverige bara stött ner i vattnet och dörst. Ninja. Sockar forever. Av 2015. Oh my god, det var ställt sikt alla fall. Upp på punkten. Shout! Vi kör till Thomas. Efter. Kom där. Har du på det? Jag vet inte så sikta här. Kanske inte vara God. Shit. Thomas, you doomed us all.
Legend of Grata. You tuned us all. Shit! Ah, Levi, okay, fuck off. Levi hade matstaffigt. Fast med nummer 2 jag vinner detta spelet. Till lucka Fríði, till hon. Woo! Vad Fríði? Gott gjort Fríði. Nu kommer det vapen! Woohoo! Vad fel! Vad hände? Fríði vann. We are... Inte ena skatt alltså i spel någon och det flippar ut. Nej, Fríði vann bara.